3, 2, 1, kör. Start vänster 5, 120. Grön höger 4 plus 150. Pass, krön till vänster 4 över krön, till höger 4 över krön. Krön i vänster 3, öppnar över krön 100. Vänster 2 plus, höger 2 plus. Krön till höger 4 över litet krön 50. Easy, pass, lyft, vänster 4 plus, en höger 3 över krön. Vänster 4, höger 5, lyft, håll vänster 40. Höger 3 plus, nyper minus över krön, vänster 2 över krön till lyft 120. Höger 3 plus över krön, vänster 4 till höger 4. Krön till krön i vänster 4 halvlång över krön. Sprätt till krön. Höger 4 plus 60. Vänster 5 minus halvlång över krön till krön. Höger 4 plus 50. Höger 4 plus över krön i höger 4 50. Vänster 3 minus i vägskäl över lyft 50. Sten, höger 3, till krön i vänster 4. Till, pass, höger 3, till över krön i B2 plus. Vänster 4. Vänster 3 minus över lyft, höger 4, krön. Vänster 4 minus öppnar, krön i höger 3 plus över krön 80. Vänster 5 minus 50. Höger 3 lång, sten i spåret 50. Vänster 4 40. Vänster 2 plus till. Höger 3 i lyft 60. Höger 3 minus i krön. Vänster 4 plus över litet krön 40. Vänster 3 minus. Höger 4 minus över krön vid lada 80. Sten, höger 3, 40. Vänster 5 minus över krön, till krön 30. Höger 4 plus över krön 40. Krön i höger 3, nyper 2 plus. Vänster 2 plus. Krön i höger 3 minus. Vänster 3 plus över krön 40. Vänster 3, knyper 2 till höger 3 minus, öppnar upp över krön 30. Vänster 2, krön, höger 4, 50, vänster 3 minus, 40, vänster 3 minus, vänster 4 över sprätt, knyper 3. Höger 3. Vänster 3 halvlång, nyper 2 minus på krön 120. Vänster 2 plus, krön. Höger 2, vänster 3 plus, öppna lång över sprätt. Vänster 4 minus, pass. Höger 4, nyper 1 över krön. Vänster 4, nyper 2. Höger 2 plus över krön. Vänster 4 minus. Höger 2 plus över krön. Lyft, håll höger till vänster 3 över krön. Höger 2 plus över krön, öppnar över lyft i vänster 2 plus lyft. Kort öppen höger 1 över krön. Vänster 2 minus till höger 3 minus över lyft 80. Varning, vänster 2 över bro, smalt. Höger 3 minus, vänster 1 i vägskäl, smalt. Vänster 4 plus över krön 80. Höger 4 plus i vänster 6 över krön.
höger 4 plus, vänster 4 minus över krön 80, vänster 4 minus halvlång över krön, sten inner, höger 2 plus öppnar, krön 200, höger 4 nyper 3 minus över krön, vänster 3 minus över krön, vänster 4 plus över krön till höger 3 över krön. Kom igen. Vänster 2 plus 40, vänster 4 plus 40, krön i vänster 3, håll in i höger 4, nyper 2 minus över krön. Vänster 3 halvlång till höger 4 plus över krön 60, höger 5 minus till pass. Krön, vänster 2 plus lång till höger 3 minus öppnar över krön. Vänster 4 minus över sprätt 40, höger 3 minus 40, höger 4 plus till krön 100. Höger 6, vänster 6 över lyft 60, höger 5 minus till vänster 4 minus pass. Vänster 3 minus över krön 40, höger 3 minus till krön, höger 4 över krön, i vänster 3 40, höger 4 plus 100. Yep. Höger 5 minus till höger 3 minus över krön 50, kort höger 2 plus 40. Vänster 5, 50, pass, vänster 4 minus halvlång över krön i för 2, 50, höger 3, 50, höger 4 över krön 40. Vänta, här är den vänster 3 som bryter. Nu, höger 3. Höger 3, 50, höger 4 över krön 40, vänster 4 minus öppnar i stort lyft 80, höger 4 lång i för 3, vänster 5, 30, lyft 60, höger 4, vänster 4 extra lång nyper 3 minus, till höger 2 plus 40, mål i höger 4 minus lång nyper 3, 50. Fan, vilken rolig väg.